Kriget är slut, oljepriset faller, oljan ska flöda, börsen är på all time high. Nu kör vi. Ja, oj, vilken på. Ja. Det gör vi. Det var Henrik Mittelman som gjorde den rappa påan på plats i Stockholm, Sverige. Gabriel Mellqvist heter jag och det här är Börssurr avsnitt 97. Otroligt. Ja, det är faktiskt otroligt. TSMC rapporterade samma dag som vi spelar in det här. Vad är det? De gör chip, inte chips. ASML också bra häromdagen, nederländsk viktig spelare i samma pussel. Jag ska inte gå in på det, men kul med AI tillbaka i förarsätet och kriget helt bortglömt. Börsen på all time high när vi bandar det här i USA i alla fall. Men det är för en liten stund sedan innan vi slog på kamerorna så tittade vi på en illustration över det kommer att stå bomb över hela jorden. Och så det är en meteorit är det en meteorit? Slår ner och dödar dinosaurierna. Exakt. Och vad säger dinosaurierna? Och då säger den ena, that really looks bad. Relax, it's already priced in. Ja, men nu har vi inte prisat in någonting. Man kan ju inte säga att börsen har prisat in ett skvatt utav konflikten i Iran. Ingenting längre. Som definitivt kommer att få en påverkan i en form eller en annan, även om det skulle ta slut snabbt. Ja. Det är jättekonstigt. Men det är som att alla köper liksom den här euforin att nu är det slut på det. Oljepriset kommer falla. Det kommer falla ner till kanske lägre än historiska nivåer. Varför skulle du göra det? Nej, jag vet. Men bear with me. Och liksom det är inte så lätt att hänga med i Trumpens action. Och det är inte så lätt för sådana som dig och mig som på något sätt ska säga någonting om framtiden, även om vi inte kommer lyckas med det. Men alla köper idén om att nu är det frid och fröjd och med lägre oljepris så är det slut med räntehöjningarna som man har aviserat. Centralbanken har ju varit överraskande högaktiga i sin retorik. Ja, jag håller inte med, men fortsätt. Ja, men jag tycker att de har varit överraskande högaktiga i sin retorik. Absolut, att de inte liksom har hållit på med transitory och att detta är övergående och sen kommer inflationen att komma ned och därför kan vi se lite bort från de här utbudsstörningarna. Så där tycker jag att de har överraskat lite högaktigt, men jag tror inte de höjer och det tror ingen annan numera heller. Räntemarknaden prissätter fortfarande någon liten höjning. Men då ska vi väl ta bort de höjningarna ur prissättningen. Ja. Och så ska familjen tydligt känna att nästa steg blir en räntesänkning. Och då är vi tillbaka i högre disponibelinkomster, lägre räntor, lägre oljepris. Och då ska börsen bara fortsätta upp. Halleluja! Ja, problemet är att det bara är en fantasi. Men man kan ju också... Om du tar en amerikansk 10-åring, vi kan visa en bild på det. 10-åringen har gått hand i hand med oljepriset. När oljepriset gick upp så steg ränteförväntningarna på marknaden ganska drastiskt. Och när oljepriset gick upp så gick börsen ner ett tag. Och någon gång i början på april, efter 1 april, så bröt sambandet. Och börsen började gå upp, fast oljepriset ibland också tickade upp. Så börsen var ju före den pessimistiska räntemarknaden i att prisa in guld och gröna skogar. Jag tycker det är väldigt svårsmält. Jag tror inte att alla köper det. Jag tror inte aktieförvaltarna köper det så som du beskrev det nu. Jag tror bara de är rädda för att missa tåget. Och de missade tåget för ett år sedan och de är rädda för att missa tåget nu så de håller för näsan och köper aktier. Och sen har vi alla 27-åringar som styr börsens äventyr som har lärt sig att buy the dip eller buy the och en svordom och sen the dip. 27-åringarna är väl en viktig del bakom Sivers Semiconductors också. Följer du det här? Ja, lite grann. Jag följer det via Börslunch och lite annat. Upp över 30% på onsdagen. Omsatte mer än de 2 näst mest omsatta aktierna, Swedbank Investor, tillsammans. Och de är mer omsatta under vad det var senaste veckan än alla de andra småbolagen och småbolag definierat som mindre än 10 miljarder dollar. Så omsatta mer än alla de andra tillsammans. Väldigt fascinerande. Det här beror ju på att det plockats upp i amerikanska forum skulle jag tro. Alltså diskussionsforum av samma typ som höjde GameStop. Vill man argumentera för att Sivers Semiconductors faktiskt är för billigt så kan man ju titta på att
Jag tänker på när kvantaktier plötsligt drog ner. Liksom kvant blev hett. Då letar man upp alla aktier som passar in i narrativet och handlar upp dem som tusan. Med amerikanska värderingsmått mätt. Här har man hittat en svenskt värderad aktie och liksom tycker med amerikanska ögon att det är alldeles för billigt, så ska den upp som tusan. Och det här handlar ju om någon form av ljusöverföring utav data som går snabbare än vad traditionella snabbare än ljusets hastighet. Nej, men lika snabbt. Snabbare än tidigare teknik. Jag har ingen aning hur man ska tolka det. Det finns ju två observationer att göra. Det ena är att det definitivt är en hype. Du har liksom lite vaga pressmeddelanden utan ordervärden eller summor som drar upp kursen. Ja. Men bara för att en hype betyder ju inte att det är dåligt. Det kanske finns en jätteteknik, jag vet inte. Men man gjorde något intressant. Man tog in 125 miljoner så man stämmer i bäcken och passar på. Man har också pratat om en parallellnotering i New York, vilket skulle kunna höja värdet ytterligare. Det är klart. Så man har ju liksom fångat det och man får in Storebrand och DNB, ett par riktiga institutionella ägare. Så någonting är ju bra på riktigt i det här. Och sen är de en del av en större trend, en vändning bland småbolagen. Alltså, vi kan diskutera ifall det är en hållbar vändning, ifall det är en riktig trendvändning. Men oj vad det går just nu. Plötsligt har vi sett vändning av fondflödena. Och vi ser uppstuds. Det började med Nibe häromdagen. Men Nibe är väl ändå energikopplat, tror du inte? Jo, det tror jag. Det tror du helt rätt. Det är ju någonting som vi ändå pratat en hel del om här i podden. Att man kommer göra sig mer oberoende av olja. Och den typen av energibesparingar kommer att uppskattas mer. Vi har ju snackat NKT, kabelbolaget i Blekinge och Danmark, alltså, och vindkraftsbolagen. Alla i alternativ energi går väldigt, väldigt starkt. Men jag tänker även småbolag generellt. Alltså, kul! Nu är det nog dags alltså. Och då kan man säga, men det har man ju pratat om i flera år. Ja, visst har vi det. Men en gång så plötsligt hände det och då vände det. Kära mamma, idag fick jag tillbaka den Henrik Mittelman jag kände och älskade förr i tiden. Vilken optimism, Henrik. Helt otroligt. Och världen ska gå under och du bryr dig inte ens. Ja, men alltså jag skojar ju lite. Och jag menar, hela den här idén om att vi på något sätt, alltså vi i bemärkelsen tycker ekonomer ska kunna guida in i framtiden. Den är ju galen på något sätt eftersom... Men vi jobbar ju med underhållning. Ja, det är det jag menar. Vi jobbar med underhållning. Men man kan ju bygga upp det liksom. Sundet öppnar, kriget är över, oljepriset ned, centralbankerna höjer inte räntan. Och så står vi där. Thule-familjen i Stockholms innerstad eller om det så är i Paris eller wherever. Mår bra. Dessutom så kan vi bota alla sjukdomar. Ja, just det också. Revolution heter ett amerikanskt biotechbolag som har tagit fram en fas 3 eller fått bra utfall i en fas 3-studie rörande pankreas, alltså cancer i bukspottkörteln. Det här brukar betyda godnatt ganska snabbt, väldigt ruskig historia. Nu förlänger man överlevnaden rejält, man rusar på börsen, man tar in miljarder i en emission, man rider på vågen även där. Där berättade vår kollega Kelly Connellin för oss på hennes avtackningsmiddag igår. Väldigt intressant. Hon berättade också i torsdagens var det börsfrukost att det finns ju många exempel likt Sivers där aktier har kapats av håsen, CD-ON, kanske Fingerprint. Den här typen av bolag som drar iväg något fruktansvärt snabbt men sen ofta slutar med förskräckelse. Men kul ur ett hälsovårdsperspektiv med Revolution som ett amerikanskt bolag. Oroväckande men kul för CD-ON Sivers. Du, CD-ON, vem äger det? Idag vet jag inte, men det var en håsad aktie ett tag. Ja. CD-skivor är väldigt populärt. Mina barn älskar CD-skivor plötsligt. Ja. De vill gå till Bengans hela tiden på Drottninggatan och köpa K-pop-skivor och små samlarkort på K-pop-artister. Jag var på Sveavägen häromdagen och köpte en falafel. Så åt jag feferonin och så sprutade feferoni-saften upp i mina ögon. Det var inte så himla kul. Nej, vi vänder blad. Nej, men du är verkligen ett offer. Ett offer som jag tycker är spännande är Karnov, apropå att allting ska bli bra nu. Till och med mjukvarubolagen har ju börjat vända upp på Wall Street. De som AI skulle döda häromdagen. Karnov har väl inte riktigt vänt upp än, men det är ett bolag som har fått väldigt mycket AI-stryk och väldigt mycket småbolagsförvaltarstryk, för det här är en av alla älskningar. Jag har pratat om Adnode förut. Karnov är också en aktie som småbolagsförvaltarna älskar. Jag noterade att
Och Karnov, det är den här juristtjänsten, eller juridiktjänsten. Precis, som kan bli AI-dödad, men om de inte blir det så är den billig, och de har infört ett fläskigt återköpsprogram. Man kan tycka mycket om återköp, men det brukar ju kunna få fart på aktier. Om det vänder för Karnov så har man liksom lite extra återköpssprutt. Så måste vi nämna Stegra. Ja, och Kinnevik kanske. Ja, Kinnevik hoppar över finansiering av Stegra. Handlades upp på det när beskedet kom. Wallenberg går in. Wallenberg går in, vad är det, med 2,5 miljarder. Sånt, ja. Och det är det små pengar? Ja, det är små pengar. Det är inte Investorpengar utan FAM-pengar eller Wallenberg Investment-pengar. Ja. Och tar väl ett stort ansvar. Jag tycker det är fascinerande när man tänker på... Att ta ansvar skickar in Leif Johansson och Håkan Buske, två av de tyngsta spelarna. Exakt. Och det är lite intressant tycker jag att AMF till exempel, som var med i första rundan, inte vill vara med nu. Jag menar, om något så skulle jag ju hellre vara med nu. Med facit i hand såklart, så är det bättre. Ja. Kinnevik kom med rapport, nu är det ju lite vederlöst, man är mer självkritisk än tidigare i tonen, pågår väl någon slags rannsakan. Jag tolkar det som att Stegra-värderingen justeras ner med 83% och den värdeförändringen är gjord utifrån vad som hände i rundan. Jag är inte riktigt säker på om jag räknar rätt, men jag tolkar det som att om du inte var med i den nya rundan så förlorade du 83%. Jag undrar om det är så enkelt. Det vore ju inte orimligt. Men jag trodde att de nästan hade skrivit ner det till 0 redan tidigare. Ja, de har gjort stora nedskrivningar tidigare och nu har man en ännu större nedskrivning. Okay. Så man har kvar 17% av typ 0? Ja, ja, men det är väl intressant. Jag tycker det är en intressant dynamik generellt när du har en räddningsemission och det kommer in nya pengar. Då ska ju de gamla pengarna värde eller aktiernas värde nästan nollas, och så verkar det ha skett här. Det är väl fullt rimligt kanske. Jag sprang på förra vdn Ganev. Gjorde det? Ja. Han är så trevlig. Han är jättetrevlig och jag bjöd in honom till podden såklart. Jag tänkte att han skulle komma hit och prata ut lite om turerna i Kinnevik. Jag tror han har lite svårt att uttrycka sig helt fritt. Jag tror inte han vill göra det än. Men han verkade väldigt... han verkade tycka att livet var rätt skönt utan detta just nu. Tror du inte att det är skönt om du är rädd för att få sparken eller liksom i en jobbig sits när det dåliga som du är rädd för väl händer, så har du diskonterat väldigt mycket emotionellt och det blir en lättnadsrörelse uppåt. Nu ska jag inte spekulera i Ganevs privata välmående. Nej. Du vet att han är delägare i en bulgarisk vingård tillsammans med sin bulgariska släkt. Nej, det visste jag. Väldigt goda viner. Jag ska moderera Jakob Wallenberg nästa vecka på i Lunds studentkårs regi på sån här studentafton som man har. Blir det vickning då mitt i natten? Ja, det tror jag. Det tror jag. Efter. Jag har hört att det är... Man får ju ingenting betalt såklart. Men jag tror att betalningen är... Fan blir religiös. Henrik Mitterman är optimist igen och han gör gratis talaruppdrag. Det händer inte varje dag. Men man får, jag tror att det är pyttipanna och en och annan stöl efteråt. Ja, men då är du inte helt oarvoderad. Nej, det är sant. Men vad ska jag fråga Jakob Wallenberg om? Om Stegra-investeringen var Wallenbergs ansvar för nationen eller om man faktiskt kommer tjäna pengar på det. Tvingades man in i det? Var man tvungen att rädda det här härket? Eller tror man liksom... Det kanske är svårt att få ett ärligt svar, men det vore kul att höra lite hur det gick till bakom kulisserna. Sen undrar jag också... Vi har i dagarna rapporterat om att Peru inte köper JAS. Det är du som har kommit med denna breaking news. Ja, men det har breakats. Som jag har kompisar från Peru så får jag tips ibland om liksom artiklar som skrivs i Peru. Det verkar som att amerikanerna har varit bättre på att spela det geopolitiska spelet och liksom JAS upplägget är billigare och bättre så vitt jag förstår det. Nu är jag väl partisk som bor i Sverige, men säkert är att Gripen kostar mycket mindre än vad F16 kostar. Men det verkar ju också som att amerikanerna går vinnande ur det här för att det är viktigt att vara kompis med Donald Trump och man har liksom någon ful påtryckningsstrategi som är väldigt svårt att matcha för svenska staten. Men jag reagerade på att Sverige har flyttat sin ambassad till Peru och jag undrar hur nära liksom utrikesförvaltning och svenska staten går med Saab och Wallenberg i sådana här processer. Det är inte en kritisk fråga, jag är mest nyfiken på hur det fungerar. Jag tror det funkar jättebra.
Alltså jag bara får den känslan av att om man tar liksom Benjamin Dousa, handelsministern, har en otroligt hög ambitionsnivå vad gäller det här liksom att hänga ihop här nu. Jag läste någonting på Dagens Industri idag om någon intervju med Benjamin som gav uttryck för det, liksom att nyttja oss nu, kära företagare. Apropå det så skrev vi intressant om vår monark i det förra numret blir det ju när ni hör det här, som också är en statlig säljare av rang. Intressant hur staten och kapitalet sitter i samma båt. Vem skrev den låten? Det var Ebba Grön. Nej, det var det inte. De fick hit med den låten. Det var Nationalteatern. Ja, det var Nationalteatern. Tror jag. Eller så var det Blå tåget. Nu blir jag osäker. Det var ett proggband i alla fall som skrev låten. En göteborgsk proggare alltså. Man hör nästan det när man gör textanalys att den är väldigt vänsterintellektuell. Kanske men inte liksom punkig och svettig i sin textkomposition. Nu blir det mycket vin. Det är inte gran som ror så svetten lackar. Och piskan som kittlar inte heller. Nej. Jag funderar på att IMF sänker de globala tillväxtprognoserna och höjer inflationsprognosen. Och det är Mellanösternkonflikten som gör att man försenar eller raderar ut den där globala återhämtningen. Sverige klarar sig rätt bra. 2% tillväxt förväntar man, lägre än vad regeringen säger. Men tänk ni om familjen Thule vaknar till liv, då ska det minsann renoveras och byggas kök. De fick ju hjälp av vår prepositioner. Vi brukar inte prata om budget så ofta. Inte preposition. Vad heter proposition? Ursäkta. Jag har svårt med språket. 1,6 miljarder för lägre skatt på fordonsbränslen. Jag fick en hit på X när jag tankade den stora dieseltanken full och det kostade 2000 spänn. Wow. Men det är inte så himla mycket dyrare med diesel i Sverige ändå, tror jag. Jag antar att subventioner hjälper. Kompensation till hushållet för höga energipriser också 2,4 miljarder kronor. Men de öser pengar över svenskarna. Jag var faktiskt med i 100%. Ja, alltså Henrik Jönsson. Ja. Det var Per Gudmundsson, också Mas, trevlig kille, som ledde diskussionen. Det handlar mycket om det här. Dels så frågade de sig om det var om det var moderat politik att subventionera på det här sättet. Och det kan man ju fråga sig. Men det är väl politisk politik att stötta konsumenten för ett val. Så jag vet inte om det är skillnad på vänster eller höger. Men frågan är om det får effekt. Frågan är om oro över Iran och liksom den typen av geopolitisk stök trumfar faktiska plånboksåtgärder. Nej. Räntan styr alla äventyr, det vet vi. Jag menar, det har vi skojat om. Gå tillbaka i tiden, 2020, konsumentförtroendet dippade. Men det dippade ju ännu mer när man började höja räntan. Så att räntan trumfar allt. Ja, räntan trumfar allt. Så det var inte lite bidrag är kul också. Ja, men jag undrar om det är psykologiskt. Räntan tror jag har en större skrämseleffekt. Ja, det tror jag med. Jag undrar inte om IMFs prognos är för snäll. Jag tror att det kommer bli ännu sämre än vad IMF säger. Jag tror det. Jag tror att de räknar med lite för låga oljepriser. Ja. Där är ju basen att det går... Ja, det ligger kvar på någorlunda hög nivå, men sen går det ned. Så det ska ju bli släpp fångarna loss, det är vår. Det är ju vad marknaden liksom börjar flörta med just nu. Och det är väl vad Svantesson och regeringen också hoppas på. Deras bett är ju att vi ska sänka bensinskatten och hjälpa hushållen så att vi fortsätter tanka bilen och köra på som vanligt. Men jag pratade med vår systerpodd, Dominoeffekten, som påpekade att många länder har ju valt att, nu ska vi säga rätt ord här, inte rationalisera utan ransonera. Vad svårt, det finns så många ord som liknar varandra. Många länder ransonerar drivmedel. Många länder i Asien som förstås drabbas värre av Hormuzsundet har 4 dagars vecka i fabrikerna. Man är orolig för att bränslet och drivmedlet ska ta slut. I Sverige är vi oroliga för att hushållen ska må dåligt så vi konsumerar som aldrig förr. Frågan är om vi är för naiva och man borde ransonera istället för att stimulera. Vad vet jag? Men är det inte det som är det fina med en marknadsekonomi, att man reducerar en kö med ett pris? Så högre pris reducerar vi kön. Ja, fast det är väl ingen som vill ha marknadsekonomi. Jag menar, vi har ju en marknadsekonomi. Ja, men vi har ju en moderatledd regering i Sverige som gärna stimulerar och subventionerar. Vi har ju en högerpopulist i USA, får man väl ändå säga, som är ganska styrande och är inne i marknaden och kontrollerar. Men jag menar inte att det är önskvärt med subventioner. Det menar jag inte alls. Jag är ju team subventioner. Det är klart det. Det är ju för liksom planekonomi. Ja. Absolut. men
är... Alltså, idag till exempel, idag är det torsdag. Då flashar vi på EFN med en helt korrekt flash. Stockholm mot ljusgrön start. Börs slutet på kriget. Och det är ju korrekt. Ja, för sen vänder det faktiskt ner. När vi spelar in här tror jag börsen är ner. Ja, den är. Den går ju upp och ner på ett himla komplicerat Jo, den är sidledes. Ja. Men ändå. Där undrar man ju... Det som talar emot mitt case, att släpp fångarna loss, det är vår teorin. Det är att vi redan har prissatt allt det. Vi är liksom bortom kriget, vi är bortom oljeprisnedgången. Det som ändå gör mig lite hoppfull, dels är det styrkan. Alltså styrkan, det finns en sån oerhörd styrka på börsen. Det verkar finnas massor med pengar på sidlinjen som bara ska rakt in. Hedgefondskollektivet som åtminstone har varit underviktade aktier tyder en del undersökningar på. De ska in nu täcka sina korta positioner. Och om det skulle bli någon räntesänkning... Alltså man kan ju till och med hoppas. Nya Finansmagasinet handlar ju om hur jobbet är för bönderna för övrigt. Intressant med låga vetepriser och utmanande. Vi har pratat om matförsäljning. Man skulle ju kunna tänka sig ett sånt där konstigt Goldilocks-scenario där konjunkturen bromsar in på grund av krisen. Vi får stimulanser och räntesänkningar istället för inflation som jag trodde först. Och börsen är euforisk. Det är inte första gången Gabriel Mellqvist sitter och tycker att börsen borde gå ner och det är konstigt och fel att den går upp och så går den upp ändå. Men det som skulle kunna ske, för nu spekulerar vi bara hejvilt såklart som alltid. Tänk ifall det är buy on rumor, sell on fact. Så att när den verkliga flashen kommer ut om att kriget på riktigt är över, just det, då ska vi ner. Då faller börsen. Intressant tycker jag. Det är då det verkligen sker. Jag har några bolagsspaningar och en är faktiskt optimistisk. Vi kan väl nämna Mips. Vi har pratat mycket om AP3 som har sålt småbolag på ett oansvarigt eller inte oansvarigt sätt beroende på vem du frågar. Man tycker själv att man har tagit ansvar. I alla fall småbolag har gått ner på bred front. AP3 har sålt mycket småbolag. De kanske är klara med det nu och då kanske det också kommer den här vändningen för småbolag som du pratade om. Carl Holfren på Modular Finance Holdings var i börsen häromdagen och nämnde en intressant sak att AP3 faktiskt dippköpt rejäl i Mips. Ja, jag lyssnade på det. Intressant. Väldigt intressant. Och Mips-kursen har liksom inte reagerat uppåt på det. Och Jonas Thulin på AP3 brukar vara självsäker och våga sticka ut hakan. Jag tycker det kittlar lite grann och ta rygg på apan i den här situationen. Mips it is. Och det är hjälmar. Eller är det material? Nej, det är vridskyddet som du stoppar in innanför hjälmen. Så det är en komponent, en hjälmförbättrare kan man säga. Det. Och med Magnus Welander från före detta Thule som ordförande, va? Törs jag inte svara på, men det låter, du säger det med övertygelse så tror jag på det. Vet du vad som låter lite som Mips? Nu när jag säger fel har svårt att skilja på ord och ord. Mildef. Många bokstäver gemensamt. Kommer en omvänd vinstvarning. Och du kan koppla ihop där Mips, om nu Magnus är styrelseordförande, Malmöbo och så MIF. Malmö idrottsförening. Och Malmö börjar också på M. Precis som Mellqvist och Mittelman. Just det. Och sen, vad hette det? Och sen var det Mildef som heter Helsingborg. Ja. Kommer med en vinstvarning och jag ska åka till Halmstad. Det vill jag gärna prata om. Ja. Det var ju Gabbes mål i livet för 2026. Men nu måste jag skynda mig till Börslös så jag hinner inte se Halmstad. Jag åker dit och sånt är mitt liv. Mildef i alla fall går det bättre för än för Gabriel Mellqvist. Kommer en omvänd vinstvarning på onsdag kväll. Rejäl styrka. Och det här är en väldigt blankad aktie också. Så det är en ganska intressant synpunkt. Men Martin Blomgren sa en smart grej, namn som börjar på M för övrigt också, i Börsfrukost. Vi har inte sett så mycket vinstvarningar. Boliden, Dometic, Dometic drog tillbaka sin utdelning ska vi säga, men det kunde man tolka som en vinstvarning. Väldigt specialfall, evigt problem, utsatt. Även om Nordea nu tror att Dometic äntligen ska vända. Boliden också, bolagsspecifika nyheter. Betsson har det struligt i Turkiet, också bolagsspecifikt. Men det har liksom inte vinstvarnat så mycket och nu är vi liksom slutet på den tysta perioden så att jag tror inte det blir så mycket vinstvarningar den här säsongen. Det borde ju vara... Det är kanonrapport alltså. Ja, det blir en stark rapportsäsong för annars borde vi ha sett mera dåliga nyheter. Just det, men har de inte på sig alltså, de stora...
Är faran verkligen över? Faran Inte är aldrig helt, men över. aldrig heter över. Gabriel Mellqvist. Men Okej. Erik Sprinchorn som har en väldigt fin mustasch numera, var med i Börslunch och tog upp Sherlock Holmes-novellen Silverbläsen, som handlar om en häst som rymmer och en mördad hästtränare. Ett stort mysterium, men lösningen i mysteriet är i alla fall den hund som aldrig skäller. Då kommer Sherlock Holmes på att eftersom hunden inte har skällt så måste det varit någon som kände hunden som var inne och tog hästen. Och så får och det uteblivna skallet här är de uteblivna vinstvarningarna i börsens mysterium. Otroligt. Uteblivna hundutskällningar är också en spelning. Ja, något sånt. Ska vi titta på ett klipp? Gör det. Som jag tänker mig så här då, det är väl att man ska försöka undvika bolag som är utsatta för den här högre räntan, alltså konsumentbolag, den typen av aktier har haft det väldigt tufft och jag tror de kommer fortsätta ha det tufft. Det enda man ska tänka på är väl att försöka undvika bolag som som får sina affärsmodeller störda eller förstörda utav AI. Det kan vara olika saker. Mjukvara har haft det väldigt tufft de senaste månaderna, men det finns andra exempel också. Och det tredje är ju såklart att försöka få exponering mot de bolag och sektorer som gynnas av det här pengaregnet som vi har sett då från AI-datacenter. Johan Svahn heter han, förvaltare på Lancelot och Erik Sprinchorn. Jag håller inte alls med. Väldigt intressant avsnitt av Börslunch. Ja, det håller jag med. Han säger rid på trenden, undvik det som AI straffar och haka på vinnarna. Sprinchorn var konträr och du är konträr också. Ja, men jag tänker mer, jag reagerar mot det han sa om konsument. Alltså att han gav ju uttryck för en viss pessimism kring konsumentrelaterade aktier. Jag tänker att det är precis där vi ska vara nu. Nu ska vi in i småbolag med konsumentinriktning. Det är den stora. Jag hörde en AI-dystopi när jag åt lunch på Rish. Du är så trött på mig nu. Så att... Nej, men jag är inte säker på att du har fel. Vi pratade ju precis om stora stimulanser. Det är kosläpp. Vi har väntat länge. Kosläppet kommer nu. Vi har väntat så länge på det här. Sen vi började den här podden har vi väntat på det här kosläppet. Ja, jag håller med. Och nu säger du för 97:e gången. Ja, 97:e gången. Att nu står det runt hörnet. Jag var på lunch på Rish och hörde en AI-dystopi ifrån min kusin, kan man väl säga, som tror att alla de här människorna som köper lägenheter i Stockholms innerstad som tjänar 1,5 till 2 miljoner om året kommer att bli av med jobbet på grund av AI, eftersom det är mycket, vi har pratat om det förut, revisors, juridiktjänster och så vidare. Och det kommer få bostadsmarknaden att krascha och han själv letar efter en hyresrätt att flytta in i. Intressant tanke, tänkte jag. Jag svarade att men bostadsrättsmarknaden är väldigt resilient. Vi har ju sett vid flera kriser, finanskrisen sen nu häromåret, 2022 senast och pandemin, att när priserna går ner så är det ingen som vill sälja och så övervintrar man. Ja, sa han, men vad gör banken om du inte har något jobb, tror du? Och då blev jag mörkrädd. Sen träffade jag en mäklare, alltså en vanlig fastighetsmäklare. Han sa att priserna har gått upp som 1000 i innerstan mars under hela våren. Förstås på grund av regelförändringar som trädde i kraft 1 april. Men priserna i Vasastan ligger liksom på 125 000 högre än toppen efter pandemin. Jag tror att din kusin har helt fel. Jag tror att AI säkert kommer ha jättepåverkan på de som är anställda inom till exempel bank och finans och konsultverksamheter och många av de där människorna som du refererar till, riktigt fina Thule-familjer i Vasastan, Östermalm och sådär. Men frågan är det nu de kommer börja spara för att ta höjd för att de blir av med jobbet imorgon? Jag tror inte det. Jag skrev en krönika om det med en jättefin illustration av Gabriella Agner, vår illustratör. Och den är väldigt kul. Det är liksom, grilla eller spara, är det alternativet? Ja, men lite så. Kommer familjen Thule nu i vår att köpa en ny Weber-grill? Eller kommer de att spara?
Vet du vad Gabriel Mellqvist köpte i grillhänseende? Nej, men du är så paradoxal där. Liksom. Ja, jag köpte ett spritkök för att kunna överleva 72 timmar ifall strömmen försvinner. Vad heter det där fina bolaget uppe i Östersundstrakten? Trangia. Trangia är det klassiska spritköket. Är det du köpte? Nej, jag vet inte vad jag köpte för märke. Jag vet inte om det passar heller med min gastub. Och tydligen får jag inte ha gastuber i lägenheten. Så det här har skapat en serie följdproblem. Jag förstår, men du är förberedd, du är en prepper. Nej, inte än, men jag jobbar på det. Ja, men du har fisk på burk. Men i alla fall, alltså, är det så att liksom Thule-familjen i Vasastan, kommer de att börja spara nu? Fisk på burk är rätt inne. Ja, jag vet. På Rolfshav kan du betala flera 100 för fisk på burk. Och det är jättegott. Ja, som små sardiner. Så där kan också spenderande Thule-familjer, förlåt att jag avbryter, fortsätt. Nej, men jag bara tycker det är så lustigt för att tittar man liksom på de här som skulle kunna bli av med jobbet imorgon, kommer de nu att spara i förebyggande syfte? Ja, det tror jag. Eller kommer de att dra nytta av AI för att vinsterna för de här bolagen kommer att gå rakt upp? De som är vinnare är de som lär sig mest om AI. Jag hörde någon historia att Moody's, kreditvärderaren, hade liksom gått all in på AI, utvärderar, för jag menar kreditvärderingsanalyser, det är den typen av modellarbete, good night. och nu kommer människor som rekryteras till amerikanska företag, istället för att löneförhandla kommer de att förhandla om hur många tokens de får ha för de här AI-systemen, hur mycket AI de får konsumera. Så kommer allt att vara ett lopp om att själv bli den som är bäst på att implementera AI. Alltså, alla kommer tävla i att såga av den gren och själv sitter på så fort det bara går. Ja, det är lite som när man går in i en butik och butiksbiträdet som tidigare satt i kassan nu försöker instruera en hur man själv ska betala de här snabbscanningarna. Ja, precis. Bara för att sen kunna bli av med sitt jobb. Ja. Liksom. och det är ju beklagligt. Men jag tänker, och jag är säkert fel på det som vanligt, men jag tänker att det närmaste året så kommer du och jag och alla som tittar på Börssurr och lyssnar på Börssurr, vi kommer bli mer och mer bullish på AI och att det kommer ha fantastiska konsekvenser för vinsterna. Och vi kommer få se fler och fler av bankerna till exempel som gör sig av med personal och vi drar upp vinsten per aktie, förväntade vinsten per aktie. Men de anställda blir inte så oroliga så de minskar sin konsumtion än. Och sen kommer det i nästa vända. Så kan det vara. Bostadspriserna ska upp och sen ner helt enkelt. Ja. Men jag undrar om det inte blir... Men jag träffade en mäklare, det nämnde jag när vi sågs igår. En stjärnmäklare på stan. Han med Martini-reklamen? Jag kan inte avslöja mina källor. Men hade han dubbla Rolex-klockor? Jag vet vad du menar. Nej, jag tror inte det var dubbla Rolex-klockor, men jag tror att det var dubbla på något sätt. Alltså lite som PG. Men i varje fall otroligt trevlig person. Det var tummen upp. Alltså det händer grejer. Budgivningarna nu. Mäklare i innerstan nu är det nog verkligen. Jag har talat om lägenheter på liksom normala områden i Stockholm. Som budas upp kraftigt. Det är absolut en het innerstadsmarknad. Ja, det är det. Och det är också lustigt. Jag menar, vi fick pandemin och då befarade vi att vi skulle dö. Vad hände då? Ja, det gick huspriser rakt upp. Och sen nu har vi krig och elände. Ja, och räntor som ska upp. Ja, och fortfarande tror ju många att räntor ska upp. Och jag kan ju mycket väl ha fel i det där. Att det kommer bli räntehöjningar kanske någon säger. Och då ändå ska bostadspriser upp. Gör tvärtom som Gabriel Mellqvist säger. Ja, samma här. Apropå... Ja, det där är väldigt, väldigt kittlande. Min farhåga skulle då vara att man blir AI-dystopiker. Man tror att det inte kommer finnas några jobb. Det blir liksom ett samhälle med medborgarlön. Och då vill man spara är man smart så ska man spara så mycket pengar och investera dem i AI-aktier. Och eller jag menar, de här konsultbolagen eller bankerna eller vad det är. AI-vinnare i alla fall. Du kanske inte kan bli... Jag tror att det är ganska långsökt. Men min förundran är jag tror du har rätt. Men några skulle kunna tänka att mina tider på arbetsmarknaden är nog begränsade. Ja. Jag ska spara så mycket kapital till börsen som bara går för att bli en vinnare den vägen. Och då driver vi upp börskurser. Ja, både på grund av AI och på grund av flöden. Och samtidigt så slutar vi konsumera för det blir ingen Webergrill. Vi kan inte både spara på börsen och konsumera. Liksom. Och då frikopplas börsen från verkligheten än mer. Det är intressant spaning. Exakt. En som kan väldigt mycket om AI och finans är ju Masih Yazdi. Ja. Som ju var finanschef på SEB. SEB tog samma jobb på Intrum till allas förvåning. Exakt. Och han
Massi kommer ju att gästa oss i Börssur special som vi lägger ut på måndag, tror jag. Tisdag, förlåt. Kul, det blir avsnitt 98. Jag tror vi har avsnitt 100 någon gång på valborgsmässoafton kanske. Ja, det kanske det blir. Ja, spännande tider. Ska vi titta på, eller kanske lyssna på ett litet klipp? Vi hade Öresunds och Creades vd Niklas Paulsson och John Hedberg i studion och jag frågade vad de skulle välja ur den andra killens kottepåse. Om du fick plocka, alltså när man spelar Uno, man får ta kort av varandra. Du får ta ett Creades-innehav och lyfta in Öresund. Ja, men jag tar nog Avanza. Jag tycker Avanza och konkurrenten Nordnet har gjort det väldigt bra och tagit en fantastisk position från någonting som storbankerna borde ha gjort. Så att, dessutom är jag kund där, så att det är gladeligen. Tråkigt blev det med Avanza. Vad tar du i gengäld? Då tar jag Scandi Standard och lite pengar emellan, tror jag också. Men det är ju ett superfint innehav. Jag är kund där också, tror jag. Och verkligen imponerande utveckling här på senare tid dessutom. Så det hade varit en fin fjäder att ha i hatten. Det här var alltså vd-arna för Creades och Öresund. Jätteroligt att ni fick dem båda i studion. Ja, det var ett otroligt kul grepp. Alltså Mats Kviberg och Sven Hagströmers vd-ar tillsammans. Är det inte roligt också att de ser lite ut som sina vd-ar? Alltså vdn på Creades hade mer Manchester-kostym. Ja, lite mer Sven Hagström. Lite mer lite men Niklas är mer lite traditionellt finans. Ja. Du var också väldigt välklädd, alltså den här blåa. Och vi matchade ju. Ja, jag och Öresund var liksom färgmässigt babyblått. AI har inte tagit våra jobb än. Utstrålning, precis. Jag tyckte det var väldigt kul att de valde bolag ur varandras portfölj. Jag blev väldigt upplöst. Jag tycker att Scandi Standard är roligt att prata om. Det är en sån fantastisk turnaround vi har haft uppe diskussion flera gånger här. Jonathan Glass däremot, som sitter i kontrollrummet på Börslunch och är vår strängaste kritiker. Han var besviken. Han tyckte det var uppenbart att man tar det största och bästa innehavet ur respektive portfölj. Det är väl inget kul. Ja, men det har han rätt. Han är bara lite smartare än vad vi är. Ja, tyvärr är det så. Han lyssnar inte på detta, va? Han lyssnar inte på det här, så vi kan säga det utan att han kommer löna. Han verkar väldigt smart. Han sa istället, du ska ju ta Ovzon från Öresund som är liksom satellitbolaget, framtidsvisionen, och Silex från Creades. Silex är lite, man kan koppla det lite till Sivers och till ASML som vi pratade om tidigare. Man har ett litet innehav som tar rygg på framtid och teknisk utmaning. På spaning. Så kan man fråga sig varför Öresund handlas med premie när allting är noterat. Jag tänkte precis det. Alltså är det premie 5-6% nu? Va? Det varierar, men det är som regel premie. Och är det rabatt så gör man återköp, vilket ju är fine. Men att det där bolaget handlas med som premie. Jag tror att det är Mats Kvibergs stjärnglans som... Och med viss rätt. Jag menar, han har ju gjort det väldigt bra. Ja, fast Creades har ju faktiskt gått, inte sista månaden året, men under lång tid gått mycket bättre. Ja. Men där kommer man kommer osökt in på rabatter och premievärdering på olika investmentbolag. Det brukar ju vara positivt när ett investmentbolag har en stor andel onoterat. För då kan man motivera en premievärdering. Som Latour under lång tid, inte nu längre, men tidigare var det ju premievärderat. Medan industrivärden har en betydligt... De har också bara noterade bolag. Och industrivärden gör ju aldrig någonting heller. Det borde ju vara det lättaste att kopiera. Men i Öresund har det i alla fall en liksom trading-element. Du hade köpt Ericsson och sålt det nu för att man har fått en värdeförändring. Trots att man, som jag läste mellan raderna, inte var jätteförtjust i Ericsson som bolag. Så har man sett liksom en trade. Fastighetsbolaget Sagax sänker sina finansiella mål ganska markant. Gäller både eget kapital och tillväxt av förvaltningsresultat. Man säger att det här beror ju på att man har blivit mycket större än när målen sattes upp, så att det inte är rimligt att växa lika mycket. Men noterade att aktien är ner över 10% på 5 år. Liksom toppade på 380 2021 och sedan dess mer eller mindre halverats. Kanske är det inte lika lätt att nå de här finansiella målen när räntan inte längre är 0. Vad vet jag? Samtidigt har de ju väldigt billig relativt sett finansiering för att det är så välskött bolag. Ja, jag har inget svar på det. Sagax, allas älskling, går inte bra längre. Vi har pratat om det många gånger. Men de går bra rent
verksamhetsmässigt. Ja, det gör de Men säkert. börskursen har... Det är säkert ett jättevälskött bolag. Du får säkert fin utdelning också. Och Sagax, det är det väl som du gillar? Ja, jag älskar ju den, men det har jag sagt 1 miljon gånger. Och ägt den i 1000 år. Och, man får 2 kronor i utdelning och idag står den i 34 kronor. Så du får 6% i direktavkastning. Alltså, de kommer inte ställa in den där utdelningen. Sen kan börskursen gå upp och ned, men det struntar man i. Ja, du får fortfarande mer på norska oljeaktier, trots att de har gått upp väldigt mycket. Men till en helt annan risk. Så är det. Det här är riskspridning. Jag tror Sagax finns i 9 länder. Med långa hyresavtal. Om inte AI ska döda kontoren också. Ja, men det är inte kontor, det är logistik. AI kanske dödar logistiken också. Ja, du menar att vi bara ska handla sektor? Då kommer ju CDON att gå till helsike, för då kommer det inte bli några CD-skivor till dina barn. Jo, jag tror att jag kan ingenting om CDON, men jag undrar om inte AI kommer gå hand i hand med någon slags nostalgi och fortsatt tillbaka-längtan. Så allting som är gammal trivsel och mellanmänsklig interaktivitet kommer att få jag tror man ska öppna en restaurang. Tänker du det? Nej, jag tänker prata om det. Jag tänker prata om att jag ska öppna en dykbar istället för att hålla på med det här. Men det kommer aldrig hända. Men restaurangen har så risiga marginaler plus att det är så svängigt över tiden. Ja, väldigt svårt. Och väldigt överetablerat. Särskilt vid Slussen. Nu går det öppna restauranger där hela tiden nu. Men gondolen är trevligt tycker jag. Gammeldags. Levande musik, jazzband. Har de det uppe på? Ja, i baren uppe på klassiska gondolen. Det är så dyrt då? Ja, det är dyrt. Kvalitet kostar, jag vet inte, det är dyrt men det är trevligt. Det går inte så dåligt för amerikansk ekonomi om man läser amerikanska bankrapporter. Jamie Dimon säger att ekonomin förblir motståndskraftig i kvartalet när JP Morgan Chase rapporterar. Consumers still earning and spending and business is still healthy. Citigroups vd heter Jane Fraser, säger en fortsatt exceptionellt stark start och en konstruktiv makroekonomisk omgivning. Medan David Salomon på Goldman Sachs pratar om ett konstruktivt mjuklandningsscenario med ekonomisk aktivitet som håller emot och kreditstress som förblir begränsad. Wow, konstruktivt mjuklandningsscenario. Ja, det är lite corporate bullshit, men det är ändå 3 stora banker som har inlett rapportsäsongen i USA starkt. Ja. Och sen har vi en beigebok som var lite lätt beige. Ja, den var lite beige. Ja, det var den. Alltså beigebok är konjunkturintryck från Fed, den amerikanska centralbankens olika regioner. Och ungefär som en KI-barometer kan man säga. Ja, fast de samlar också in rätt mycket anekdotiska bevis. De är runt och pratar med lite folk och snappar upp lite olika intressanta citat och sådär. Det brukar vara ganska bra att hålla koll på. Du, Plaid. Ingen höjd på Plaid sa vi 2021 eller 2020. Och det har bara fortsatt. Ja, eller det kommer tillbaka får man säga. Tydligen väldigt bra grejer. Säger hantverkarna. Ja, jag hör det också. Ja, alla är så bullish på Plaid. Både de som har köpt grejerna till sina egna lägenheter eller hus och aktieägarna måste vara jättenöjda. Ja, det måste de vara. Ja. Ända tills AI kommer att släcka ljuset. Du har helt rätt. Basilika i kruka anses enligt momslagen vara ett livsmedel då man vanligtvis äter hela växten och således kommer momsen justeras från 12 till 6%. En tomatplanta med färdiga tomater på anses dock inte vara ett livsmedel då man vanligtvis inte äter själva plantan. Och då anses plantan vara en växt före skörd och ska beläggas med 25% moms. Tack för en grym podd. Jätteroligt. Det är världens bästa lyssnare och tittare. Jätteroligt. Det är fascinerande. Då vill vi till nästa vecka också få besked i den svåra frågan om Kinderägget. Är det en leksak eller är det livsmedel? En brevskrivare, eller en tittare, lyssnare frågade vilken, jag vet inte om vi nämnde Nolly Pratt som vermouth i något sammanhang eller hur det kom upp. Men jag fick frågan vilket gin jag valde till Dry Martini. Jag svarade beefeater, klassiskt, tråkigt, oinnovativt. Tack för tipset. Det är sjukt att en flaska nu kostar lika mycket som när jag gick på gymnasiet. Något för inflationshöken att sätta tänderna i. Jag vet inte om du tänkt på det, men en flaska klassiskt liksom gin eller rom kostar väl fortfarande 230 spänn? Intressant, jag har inte tänkt på.
Precis som olja som fortfarande kostar mellan 80 och 100 dollar fatet. Precis som när de var små. Ja, om du inflationsjusterar det. Så är det jättebilligt. Ja. Ja. Jag har glömt en sak. Berätta. När vi pratar om vändning. Dustin, väldigt utbombad, Georgi Ganev-kopplat bolag. Han var vd där för länge sedan. Ja, och gjorde det väldigt bra för övrigt. Men sen gick det dåligt. De växte intäkterna med 4,4% organiskt i rapporten häromdagen. 2% högre än marknaden väntat sig. Alltså, jag är inte säker, men kanske kan man ana en bottenvändning i den här doggen. Vi har en fan som skriver att Dustin har gått igenom ett stålbad med vinstvarningar och nyemissioner under 24-25. Nu ser vi de första tecknen på en operativ vändning. Även om bolaget fortfarande är väldigt känsligt för konjunktursvängningar. Men kanske visar den här rapporten på att det börjar, att botten är nådd, som man säger. Intressant spaning. Ja, Vill du ha en annan konsumentrelaterad spaning? Ja. Båstad Golfklubb. Intressant. Ja, det här kommer bli bra. För 2 år sedan, tydligen så, för att spela på den klubben så ska man bli medlem och då köper man en aktie. Och för 2 år sedan kostade en sådan aktie typ 45 000 kronor. Ja. Nu kostar den 130 000. 100% upp, mer. Mer än det. Intressant. Visst är det? Ja, golf är ganska konjunkturkänsligt. Vi hade ju en överetablering av golfbanor efter finanskrisen som var lite av en golfdöd. Och sen var det inte så hett att spela golf längre. Nej. Och nu, jag tycker Masters har fått väldigt stor uppmärksamhet det här året, konstigt nog. Jag fick Bank of America skickade en golfanalys om liksom att man peggar loss, konsumenten peggar loss på något sätt. Alltså de här bankanalytikerna som får feeling, det är liksom bara... Ja, ibland kan man bli golf trött. teed up a comeback in 2025. Okay. Climbing up the rough. Reversing a 3-year decline in the proportion of households paying for golf. Och vi har skrivit på EFN om en golf-IPO. En golfoperatör. Alltså det köpte ju Röko in sig i en golftillbehörsförsäljare för länge sedan. Och dels har vi ett annat bolag som är på väg till börsen som är golfkopplat. Och de heter mycket som Dormi. Ska till börsen. Det blir väl lite. Dormi, alltså som att sova? Ja, Dorma. som att sova. 1 miljard kanske. Nessun Dorma. Men du undrar vilken opera? Det är ju Verdi. Det är Turandot. Puccinis Turandot. Nästan rätt. Verdi är typ samma. Sorry. Du, Josef Fares, jag läser i Dagens Industri, sålt spel för 1 miljard kronor. Jag tycker det är så fascinerande med en människa som har en framgångsrik skådespelarkarriär och så går man rakt, eller en regissörskarriär var det kanske mer. Och så blev han gamer istället. Ja. Och nu, alltså de här siffrorna var ju helt galna. Alltså nettointäkt för Hazelight. Hur är det nu? Hazelight är alltså inte spelet, eller? Nej, det är bolaget som tydligen går väldigt, väldigt bra. Kul, och för att de gör feta spel. Ja. Jätteroligt. Slay. 1,1 miljard kronor bara under förra året och förvandlades till någon rörelsevinst på 746 miljoner. Väldigt intressant, väldigt kul och glädjande. Det svenska spelundret lever och mår jättebra, men inte på börsen. Spelundren som börsnoterades har haft det rätt jobbigt i många fall. Vi har pratat om Embracer, Paradox, allt möjligt. Men flera av de här bolagen utanför börsens kulisser verkar gå asbra. Så att, och kanske en vacker dag så får vi tillbaka vinden i seglen också i den noterade delen av sektorn. Apropå det så ska Sagan om ringen, vi fick ett släppdatum för en ny Sagan om ringen-film. 2027 tror jag att det var, ska Warner Brothers släppa den här första. Jag tycker det känns lite trist att göra om film. Det finns ju redan en massa Sagan om ringen-filmer och de sista var väl inte de bästa som gjorde, men Hunt for Gollum ska den heta. Kommer den 17 december 2027. Och det här är intressant för att Embracer, som ju ska byta namn till Lord of the Rings någonting, äger... Ni knyter ihop ringen, som jag säger. Ja, precis. Äger upphovsrättsligt material i någon utsträckning för just Sagan om ringen-produktion. Skulle kunna ge det här bolaget på sitt, men jag har ingen insikt i exakt vad det är man äger och exakt hur det funkar. Kan vi kanske ska ha med oss Lars Wingefors eller någon annan?
i vår kära podd. Det vore jättespännande. Så vi tar negativ konsumentspaning också. Ja. Lite fransk elegans då. Du gillar ju den fina världen, du vet alla. LVMH, Kering har rapporterat och dragits ned av Irakkriget. Båda har kommit in med oväntat svag försäljning och Mellanöstern är ju förstås väldigt viktiga marknader. Till och med Hermes kom in svagt och kommer att handlas ner på sin rapport. Det är du. Det är du. Lovable. Lovable ska AI dödas av Claude. Det är det senaste. Är det senaste? Ja. Okay. Annars är det rätt fascinerande tycker jag med det svenska IT-undret. Jag blir så glad och stolt som svensk. Det var kul så länge det varade. Nej. Det kommer väl att fortsätta. Jag tänker alltihop här. Lovable. Vi har den här Fares spelbolag. Alltså, det är kul att det händer. Det är synd att vi inte kan få tag på dem på börsen, just de här. Nej, men det är väl ändå jättekul att Sverige är ändå relativt AI-vinnare till vår storlek och precis som har varit en entreprenörsvinnare. Ja, det kommer jag under för Thule-familjen. Ja, det kommer det göra. Sista reflektionen då. Årets hittills största IPO alltså börsnotering i USA är på väg. Det är något som heter Madison Air Solutions. Kan jag ingenting om, men sen kommer ju 3 stora AI-noteringar. SpaceX med AI och mycket annat. SpaceX kallas det en AI-notering? Ja, men det är väl AI med i den buketten på något sätt. Och sen har vi väl Anthropic och OpenAI också längre fram. Ja. Anthropic som gör den populära AI-tjänsten Claude. Ja, det här är ditt bord, inte mitt. Någon påpekade att det här är bra. Vi behöver mera börsnoteringar för affärs- och transaktionsklimatet i allmänhet. Någon annan sa att det är för binärt, vår värld är för binär. Vi pratar om det i fastighetssammanhang att det är bara A-lägen på kontor som funkar. Kanske blir det också så för börsnoteringar att det är bara AI-hypade liksom IPOs som blir coola. Och de är så enormt stora. Det är ju flera griljarder eller liksom tusentals miljarder i börsvärde på Space, Elon Musks rymdäventyr. Kanske suger det upp likviditet från väldigt många andra. Så vi ska inte äga tiltrotatorer? Nej, utan du ska vara med i hypade IPO-noteringar istället. Är det sista orden för idag? För idag. Nu tar vi helg. Vi gillar tiltrotatorer. Det gör vi. Nu tar vi helg. Skål. Skål. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.